Hej, nu ska vi börja rita trigonometriska funktioner. Sinus och cosinus tänkte jag vi skulle rita. Bägge är samma. Sinus x kommer att bli blå för mig. Cosinus x kommer att bli röd för mig. Innan jag nu börjar rita, vilket jag kanske skulle gjort allra först från början, kolla, har jag degree eller har jag inte? För det är det jag vill ha nu till att börja med. Ja, det har jag. Hade jag inte haft det kunde jag bara direkt hoppat in på mode, gå ner och byta till degree då genom att trycka enter på degree. Men nu vill jag tillbaka till mina funktioner. Nu vill jag rita dem och då är det så att jag trycker på graf och ni ser att här får jag ju sinuskurvan ganska snabbt och fint. Den går genom origo som den ska, den blå. Den röda är redan färdig också nu, det är cosinus. Den börjar på y-axeln på 1, har sin topp där. Går ner i sin dal och upp och då ska vi ha gått 360 grader. Sinus den blå, sinus börjar ju alltid i origo och börjar med en topp, fortsätter med en dal och har gjort en period när den kommer tillbaka till x-axeln. Var det nu någon som försökte göra detta samtidigt som mig så kan det ju ha blivit så att ni inte alls fick den här figuren. Det kan till och med ha blivit så att ni bara fick som ett tjockt streck på x-axeln. För det kan ha varit så att ert fönster var inställt på det normala fönstret zoom standard. Jag växlar till zoom standard och ser hur det ser ut för mig då. Här ser jag ju något blått och något rött. Men det ser ju inte så bra ut. Jag ser inte de här karaktäristiska topparna och dalarna. Och vad beror det på då? Jo, det beror ju naturligtvis på hur fönstret är inställt här. Jag har ju en y-axel som går från minus 10 till 10. Medan sinus och cosinus pendlar mellan minus 1 och 1. Dessutom så har jag ju en x-axel som går från minus 10 till 10. Medan en period för en sinuskurva är ju på 360 grader. Så varför blev det så här? Jo, sinuskurvan den blå, den går genom origo. Sen ska den ju upp till sin topp. Men den toppen kommer ju inte förrän långt utanför denna bilden. Cosinuskurvan går genom 1. Sen ska den ju, det är ju toppen, sen ska den gå ner. Men vi hinner inte se att den går ner. För det händer långt utanför bilden. Har ni hamnat här så kan man ju självklart gå in på Window och själv ställa in här. X och Y-skala. Ännu enklare är att gå på Zoom. För då har vi en oerhört användbar funktion här som heter Zoom Trig. Som anpassar koordinatsystemet för trigonometriska funktioner. Så nu väljer jag den. Jag hade den från början och då fick jag de här. Snygga karaktäristiska vågorna då för sinus och cosinus. Vi kan ju bara på skoj titta på window här. Jag ser att den går från minus 495 till plus. Man har också satt en skala på 90, vilket är bra. På y så går jag från minus 4 till 4. Hade jag kanske inte behövt, men om jag har en kurva sen med lite amplitud så kan ju det ändå kanske vara bra. Ja. Då går vi tillbaka till kurvorna.
Nu fick jag ju det väldigt snyggt eftersom jag har två färger. För er så kan det ju vara svårt att se vilken som är vilken. Det är viktigt att ni använder den här trace-markören så att ni ser vilken kurva ni befinner er på. Jag befinner mig nu på den blå. Vill jag växla till cosinus den röda så trycker jag uppåt på piltangenten. Och vill jag läsa av x- och y-koordinater så flyttar jag här. Här någonstans har jag gått en period, borde närma mig 360 grader. Och det, där hamnade jag faktiskt exakt. Ja, då tror jag slutar denna filmen och sen jobbar vi vidare i en ny.